har säkert varit med om att vakna upp en måndag, tatt det för skantejp än en sån dag. Det gjorde jag igår, jag klev upp mitt i en depor utan kärlek eller pengar, med en hängande läpp gick jag ut. Men vet ni vad som hände? Tror du eller ej? Det var då som allting vände. Ute i regn bland fotavtrycken, fan jag 10 000 lappar och 7-8 stycken. Jag tog och tänkte alltid en tröst, just som jag fick höra en klingande röst som sa: det vill jag. Jag vände mig hastigt och där stod hon, visst är det fantastiskt. Jag fick en kyss, sen tog vi ett plan och hamnade någonstans rätt så långt ifrån den här stan. Vid en öppen eld och där vi låg så kom den oundvikliga frågan: hur är det möjligt? Man frågar sig gång på gång. Hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Man frågar sig. Så för mig, jag var nere på botten, som om nästa steg skulle borsta bort det. Men jag masar musängen, trött och svag, för att ändå konfronteras med ännu en dag. Och utan förväntningar så stod jag och hängde, och där var min förvåning när det plötsligt ringde från min telefon. Vem kan det vara som vill prata med mig? Jag tog luren och svarade, någon sa hej. Minns du mig? För ett tag sen så gav det mig nummer till dig. Jag sken upp som en sol, för jag visste vem det var, hon som fanns i mina tankar natt som dag. Hon sa jag älskar dig, och jag var inte sen och medie att det hela hade vänt från sorg till glädje. Och det skedde så fort, det var nästan löjligt, som man frågar sig själv: hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Man frågar sig gång på gång. Gång på gång.